Tjenare! Välkomna till GTA Online. Idag hänger vi på räcket och bara chillar. Och det vi ska göra är att vi ska faktiskt testa, vi ska börja med att göra så här i så fall. Vi ska hoppa av räcket och så ska vi göra så här. Vi ska gå in på Security Serve, regga oss som oh my god, vilken legend, kaktus. Vad klockret, där kommer han med. Regga oss som CEO. För vi ska ta precis en sån som kaktus har. Och köra så här bitwork. Det finns olika bitwork för olika nya special vehicles som har kommit. Jag har inte testat den enda av dem. Det finns liksom Amphibious Assault, det finns Transporter Fortified. Och vi kan inte köra den för en session-wide activity running. Antingen så är det haulage, eller det måste ha haulage som stoppar, eller så är det open world eventet. Vad jobbigt alltså. Men det är fint, vi får i alla fall köra någon sån här, alltså, så här stockpiling ramped up. Velocity tror jag är med raketbilen, transporter igen och kanske med... Jag vet inte riktigt vilka som är vilka, ramped up med rampbilen kan jag tänka mig. Plowed kanske med Phantom Wedge liksom. Så jag tänker vi ska hämta ut vår lilla fyrhjuling och köra något sånt, alltså. Det blir skitkul. Så vi behöver bara först gå och hämta vår lilla fyrhjuling först och främst. Jag är fett taggad alltså, det ska bli kul, det ska bli kul. Det är faktiskt skjuts för sig. Men jag tror inte han har någon aning om att vi ska hämta en fyrhjuling precis som han har. Stackare alltså. Eller vänta, ska jag skriva till honom först alltså? För då kan jag lika gärna ta sin egen. Faktiskt ska jag hämta en ATV. Så ta din istället. Man gör ju bättre i världen på stav alltså. Det vill säga istället man bara proffs. Hämta E4M ATV. Jag vet inte hur jag skriver. Just det, Kaktus hoppade inte ut va? Han hoppade inte ut. Okej. Eftersom, kan du invita till din CEO? Ja, men det kan vi göra. Så kan du ta sig nearby friends, crew, player, rivals där. Coolt, får se vilka som gör. Då gör vi så här då. Vehicles. Blaze Aqua. Här har vi det. Då ber vi om den. Den borde komma hit strax. Alltså det är nice. Jäkla ATV, fjol, amfibie, racka, boka, fjol. Alltså. Jag vet inte om de där Securus och Invites har skickats ut förresten. Jag fick det att de inte skickats ut. Den spanar var framme va? Den kommer. Nice. Oliver gör nu av Eltron Mafia också. Kolla vad nice. Det här är bra grejer. Det här är bra grejer. Jag är taggad. Alltså den är så gullig den här lilla saken. Den är så cool. Jäklar vilket tick den hade i början. Ja, men Kaktus kan ju ta vår oven. Jaha, det är det pro. Det här är så med skillnaden. Stackaren kan inte köpa vattnet eller köpa på land, men det kan vi göra. Det är bra kompis, han ska göra saken. Nej, det är så... Eller kan han sitta på? Kan vi... Oh my god, tjena det... Filip. Hur galet. Det där var sickar som landade bara kom in med plan. Du hade varit pass med annars, vi har varit döda. Jag tror inte ifall pro får plats på vår ATV, jag tror inte det va? Jag tror ju bara ensitsig. Jag tror varför ni bytte crew färg, det är ny uppdaterad färg, därför. Åh, det finns en sån checkpoint där framme. Så vi måste alltså vänta någon minut, antingen till... Håller de på att leverera den här trailern? Vart är det någonstans? Den är där uppe, åh jäklar, den här kommer jag aldrig överleva. Eller är det... Det är crew som skyddar den? Nej. Det ser inte ut som allt har gått som det ska där uppe i alla fall. I värsta fall så får vi ta en hajde och springa dit och spränga skiten. Okej, jag är seriös alltså. För antingen så hoppningsvis... Kärl, får jag träffa på Dreamwork? Nice, kör lite här upp. För antingen så är det så att... För vi måste ju starta den här, Big Work. Och vi kan inte göra det för det är session-wide activity. Menar de då free mode-eventet som är med de här checkpointsen som vi kan typ åka och ta en? Eller två? Eller menar de... Menar de alltså den här haulage-grejen? Jag är lite osäker. Haulage också CEO work. Så att det kan vara så att vi inte kan starta den för att den här VIP-worken är igång. Och jag vet inte hur länge haulage kommer hålla på liksom. Det är tills något lag har lyckats leverera den här trucken. Tjocka makova sava. För det är ju en snubbe med Haido, jag vet inte vart Haido är någonstans. Om den är gittat eller fall gittat, ifall den är dragit eller ifall den är... Jag vet inte. Vi får se. Vi ofta de också sådana, vad coola. Ja, så nice. Man kan bara köra runt så här som ingenting och sen så bara hopp, och så bara åker man ner här och så... Alltså jag älskar den här lilla fyrhjulingen. Alltså den är på riktigt så nice. Den är liksom det bästa någonsin. Nu ska jag visa en cool liten hemlig väg, så får de känna till den. Det finns en cool väg man kan ta fram. Man bara glider in i så kommer in värsta klaken och allting. Jag ska också sätta min följdrukast på social. Alltså jag är full vänlista tyvärr alltså. Jag är ledsen mannen. Alltså den här ATV:n är cool. Okej. Okay.
nu är det jobbet färdigt. Så att checkpoint-grejen är klar. Betyder det då att livet är redo att köras, eller måste vi Deepwork, vart har vi? Musikhuset, Deepwork. Nej, det kan vi inte. Vi måste paja den här trucken, eller låta dem leverera trucksata. Vart är trucken nu då? Ja, den körde ju ner hitåt förut. Jag vet inte vem det är som jagar trucken och vem det är som försöker chocka en Makawasawa. Jag har inte provat någonting. Hittar vi dem? Han är med Link. Har vi någon annan som är Link? Nej. I så fall skulle vi kunna så här, utesluta att bara, men då lär inte han skjuta på sin polare liksom. Nej, jag vet inte. Vi måste i alla fall vänta på att den blir klar innan vi kan köra vårt uppdrag. Tråkigt, för vårt uppdrag i alla fall, det stod det typ så här. Jag vet inte, jag tror det är typ så åka off utanför... Vad fan är det, snubbe? Har han en bil? Tjenare mannen, du hade en bil. Ja, den var ju totalt trasig. Ja, det är ingen aning, vi bara kommer så här, vi har tre coola crewmen när man bara glider ut på din gissan, häftigt. Det här var mäktigt alltså, det var mäktigt. Tjenare brädan. Och sen bara 5 minuter. Alltså det är så coolt, det är så coolt. Ja, vi hade pro. Cool bil. Jag gillar att det var sån traktor där. Jag hoppas hon tar bara för att det är en traktor liksom. För att det är fett coolt på traktor. Vi gör så här, vi. Connection lost. Det är också ett sätt att lösa det på, helt ärligt alltså. Att lämna server, hitta en annan server, det är ingen som kör en sån här grej. Tråkigt att vi tappar server connection, men kanske det är bäst alltså. Vi går in i en ny server, okej? Okay? Äntligen inne i vårt lilla garage igen med with my Lamborghini eller Ferrari eller vad snubben hade. Orkar inte ta på sig hjälmen. Jag vet att det är blött ute, men kom igen liksom. Behöver vi inte ha skyddet. Det är inte så att vi kommer krocka någonting sånt, nej aldrig. Men det är så roligt. Kan vi glida ner snälla? Nej, vi fastnar här. Det var jobbigt han är, åh jäklar nosta. Okej, nu hoppas att det funkar. 30 minuter senare. Nästan 11 minuter har spelat in, så att det inte är jättefarligt. Okej, Securus, vi måste lägga oss som CEO igen. Klart. Okej, Bipwork. Vad då available again? Man har inte kört något Bipwork. Jaha, får vi vänta lite, 30 sekunder. Alltså det här är ju för mycket det här spelet, på riktigt. Det är så mycket timers. Det är timer på det. Man ska vänta, de bara, tyvärr du får inte vänta. Du måste vänta för att du har väntat. Man bara, ja men, chilla Gunilla liksom. Det var inte så här mycket timers förut i GTA, ska ni veta. Jag förstår att det är timers, men när det är timer de inte ens har gjort någonting. Man bara, hopp. Och ja, finns rampa framme, vi måste hoppa. Oh, jäklar, vi fick typ rätt bra med flyg alltså. Nice. Men när lilla skutan köpte, vad kostade typ en och en halv miljon eller något. Det är inte jättefarligt ändå, mycket, men liksom rätt okej pris faktiskt för vad man får. Jag tycker den är ascool. Och jäkla satan mycket snygg bil vi hade. Den är verkligen skitcool. Passade bra med de här gråa färgerna. Asnice. Okej, vi är redo. Men det man får är en amfibia fyrhjuling. Blaze Rock heter den. Den har en minigun. Den är cool. Har jag sagt att den är cool? För det var det. Det är typ det man mest betalar för att den är cool. Och jag tänker på vatten och land. Bipwork, okej. Okay. Nej. Kan vi inte starta den? På riktigt? And there's a server-wide activity! Vilken då? Jag ser ingen grej. Varför vill inte GTA att vi ska köra det här? Det är inga aktiviteter som händer här. GTA Online Public... Är vi ensamma i lobbyn åt nu? Okej, nu är ingen lobby, nu är vi i lobbyn. GTA server mår ju inte bra. Alltså, det funkar inte! På riktigt. Vad händer? GTA, varför vill ni inte? De gillar inte oss, GTA. Secure serve. Vipwork. Det går inte på riktigt. Alltså GTA, jag fattar inte vad som händer med spelet. Jag gillar det så mycket, men det har varit ute typ 8 år. Kom igen, ni kan, eller 4 kanske, ni kan fixa problemet med serverna någon gång, vore nice liksom. Jag vill bara spela spelet. Jag vill spela vårt lilla VIP-uppdrag, men det finns ingen aktivitet på gång alls. Vi är enda människorna i servern. Kaktus joinade. Det är inte rätt så att han har dragit upp någon jäkla mega grej eller något liksom. Okay. Men det vi har i alla fall att få nöja oss med idag, tror jag, är att vi får försöka kolla om vi kan vi komma in här. Nej, vi får inte plats.
Jag vill i alla fall råna. Jag vill... Åh, jäklar, det här funkar. Okej, det funkar. Hoppa av. In och råna stället. Vi ska råna det stället, alltså på riktigt, med en jäkla ATV. Plocka pengarna. Sen så åker vi och råna till stället, okej? Okay? Det är bara öser in pengar, alltså. Det är grejer. Hoppa över. Nice. Okej, vi kan fort... Nu kommer vi inte kunna köra, för nu har vi polis efter oss. Nej, fortfarande server wide activity. Och där kom Filip, coolt. Vart tar vi nästa... Vad heter det? Varför vi kan råna? Det är nere till höger. Eller rakt ner och söderut. Men tror de inte pressar snygg? Ja, skitsnygg faktiskt. Sjukt snygg faktiskt. Faktiskt. Okej, här framme är det. Här framme har vi vår lilla butik som vi ska ta och råna. Stackarna, alltså han har ingen aning vad som händer. Det kommer bara glida in en jäkla fyrhjuling. Oh my god, Filip, hur mår du? Stackar man tog alltså. Nu kommer glida in lite fyrhjuling. Råna snubben alltså. Det är inte lätt för honom, det är inte lätt. Kan vi komma in i den här då? Det kan vi inte va? Okej, okay, vi fick bort butiksägaren. Det är nice, det är nice. Noppar vi några snåla pengar. Jag är på att dö, så jag måste ta och dricka lite. Vi tar snubbens alla pengar, jag tyckte så synd om honom då. Nice, no, nu springer jag ifrån. Det funkar jättebra att råna ställen på den här trucken. Okej, det går jätte... Oj, jäklar, såg du? Kolla det här var coolt. Vi bara står så här, sen bara... Åh, satan, vad coolt! Jag visste inte vad man kunde göra sådana här bilen. Gud vad vi är poliser. Tur vi har minigun alltså. Suttit i loading screen 1 år, what the fuck? Ja, alltså, jättebra loading screen. Det är inte bara jag som har problem med server. Ja, men det är skönt det där, i alla fall. Vad är den här server-wide activity that's running? Man bara, fan. Ah! Polisen! Vad taskigt. Här sitter man och håller på och så här, kolla, tar de var... De baxade vår Blaze Aqua. Alltså, allt det där GTA-avsnittet hörni, har gått hemskt med vår Blaze Aqua. Det skulle varit ett så nice avsnitt. Men GTA vill inte, mina vänner. Någon gång hoppas jag att vi kan köra ett VIP-work med vår med vår Blaze Aqua. Någon gång. Det verkar vara kul. Amphibious Assault, jag tror det måste vara den. Jag tror inte vi ska gå och råna en båt och typ sno massa saker med Aquan. Men inte damer och vänner. Serverna funkar inte. Folk kör jobbiga och haulage grejer. Så det blev ingen från sitt tyvärr. Någon annan dag, mina vänner. Någon annan dag. Hur som, tack så jättemycket för avsnittet. Ifall ni tyckte om det ändå så får ni gärna gilla. Vi hängde runt lite och rånade lite butiken med cool Blaze Aqua. Det är nice ändå liksom. Men så får ni lämna like. Så syns vi nästa GTA. Alla like.